Det var sista träningsmatchen avklarad. Det blev tyvärr förlust. Vad är dina intryck av denna matchen? Jag tycker det kändes väldigt avslaget. Framförallt kanske i första perioden vi pratade om det. Liksom att vi måste in i det här lite grann och visa lite känslor. Och agera, inte bara reagera på det som händer. Det känns som att vi åker och tittar väldigt mycket och sådär. Det hänger väl i lite hela matchen tycker jag. Jag tycker vi börjar bra andra perioden, 10 minuter där, så tar vi lite utvisningar som förstör för oss då. Så att, det kändes lite avslaget och lite orytmiskt sådär. Mm. Det är ingen höjda match från vår sida. Det kändes lite som vi åker och väntar lite på seriepremiären på onsdag. Men vi pratade om det liksom att träningsmatch är till för att komma rätt. Och jag menar, varje träning, varje match så ska vi leva upp till de kraven vi har. Jag tycker inte vi gör det idag, då förlorar vi liksom. Så att det är, Grums åker ju också vänta på seriepremiär och de vinner, så att det är ju skillnaden idag liksom. Ja. Jag tycker vi kan ha högre krav på oss själva. Samtidigt ska vi inte göra för stor sak av det. Vi kommer komma riktigt taggade upp till på onsdag. Mm. Nu börjar ju serien där på onsdag. Känns det som att du är med laget ungefär där ni har tänkt er att ni ska vara just kvalitetsmässigt och spelmässigt och sånt där? Jag tycker vi vet hur vi ska spela, det känns så. Alltså när vi spelar periodvis i matcherna så spelar vi så som vi har pratat om och vi visar att vi liksom förstått vad vi är ute efter. För oss handlar det mer om mentala saker, att komma dit, se till att vara där varje dag. Och att vi gör 60 minuter bra. Jag tycker vi har gjort 60 minuter relativt bra både mot Kållered och Vänersborg senast. Vissa matcher får man ju mer utdelning som mot Vänersborg och då rinner det iväg lite. Vissa matcher får man inte riktigt utdelning som mot Kållered och då är det tajt istället. Så att, det känns som att serien kommer vara så jämn att mycket handlar om vad vi får ut på banan. Alltså lever vi upp till de förväntningar vi har på oss själva så har vi goda chanser att vinna vilken match som helst. Gör vi inte det så får vi förmodligen stryk. Ja. Så tajt är det. Känns det skönt att det äntligen ska börja? Det känns väldigt skönt, för jag tror att spelarna behöver den nerven också. Vi har spelat 12 träningsmatcher, väldigt mycket. Jag tror vi har behövt det. Samtidigt så känns det lite som att man vill ha den där nerven, liksom. Man vill spela om poäng och känna att det gäller någonting på riktigt. Så att det ska bli väldigt skönt att det kommer igång. Vi väntar ju Varberg borta nu på onsdag. Vad vet du om dem? De har en hel del vassa spelare, duktiga individuellt. Det gäller att se upp här, det gäller att vi spelar rejält och spelar vuxenhockey helt enkelt. Några spelare som du ändå tycker visar lite gnista och glöd ikväll? Så Simon Wackerström är i topp 3 i varje match tycker jag i stort sett. Han är väldigt hög lägsta nivå och samtidigt hög högsta nivå, så att jag menar tycker han sällan ställer till det för sig. Även om man kanske är de som löser situationerna om man har försökt, så gör han inte. Han ställer inte till det onödigt. Han försöker att spela enkelt och lyfta spelet. Och han är riktigt bra då. Har ni pratat någonting om någon målsättning nu med truppen här? Hur ni ska hamna placeringsmässigt eller? Inte så mycket egentligen. Vi har pratat om att vi ska bli bättre för varje runda. Vi har pratat om att vi ska träna bäst i serien. Det som vi har pratat lite löst om, det är att vi vill ju givetvis till playoff uppåt. Det är det vi vill. Topp 4, det känns realistiskt, men samtidigt, det hänger på oss själva. Presterar vi den hockeyn som vi har krav på oss själva att göra, då kommer vi vara med där. Gör vi inte det, då kommer något annat lag som levererar att ta den platsen. Så inte så mycket placering, men det är ju där uppe någonstans vi ska vara med och nosa. Vi ska utmana uppåt liksom. Det ska vi. Hur bra koll har ni på de andra lagen i serien? Ganska bra koll. Vi har haft lite folk ute och tittat och vi har ju mött några lag själva. Jag var nere och så var vi honom senast i lördags här. Så att ganska bra koll. Men det är klart att man har inte koll på alla detaljer. Så jag har sett någon match mellan Pella och kanske och sådär. Har du laget ganska, du och Tony, har ni liksom ganska klart för hur laget kommer att se ut på onsdag? Eller kommer det att göras några förändringar i sista stunden här? Nej, vi har väl haft konstellationerna ganska klart för oss en tid tycker jag. Sen har vi varit lite folk borta och sådär, då blir man tvungen att testa lite nytt och det är inte fel heller. Nej. Men vi vet grovstrukturen, sen hänger det på vilka som är tillgängliga då. Då
Då får jag önska all lycka till på onsdag, Rickard. Vi hoppas givetvis att det kan bli en seger i första matchen. Det hoppas vi. Ja, tack så mycket.